Hej! Hej! Wow. Välkomna till en helt ny video här på våra kanaler! Och här, ja, vi kör lite bitvård! Och det här snart kommer Noah att höra på min kanal! Jag ska snart hem, jag ska hem till... Jag ska inte göra 5 minuter, nej! Ganska långt! Han kommer inte ta över till kanalen, för ni tror det. Nej. Du, Weedwalker 2, vart lämnar man den? Weedwalker så. Ja, är det vid den vanliga? Det är början. Blackbird början. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Ja, jag kollar. Ja, nu är det. Vad har jag gjort nu? Det var nog så länge sedan. Men. Uppe i Västbland, söder i Västbland, andeshus. Ja, och jag kan också säga att det är uppe till jag kan ju. Don't you feel smart? Och där står det alla. Jag behöver bara göra 17 festivit så får jag dagen med dig. Nice. Och så fick jag fram till... Hjälp, nu lär jag lite grill där. Ja, jag ska fram till quest också. Hoppas att det är kaktus. Nej, jag trycker på X här. 100, jag bara 100 pollen. Och då funkar det med alla pollen, eller hur? Ja, 100 pollen, 100 000 pollen. Just ja. Ja, jag ska ju upp till kaktus, så den kommer ju ändå dra. Eller hur? Ja. Oj. Förlåt ni som inte har hört på min kanal. Det hände någonting så att mikrofonen stängdes av. Men nu! Så om ni inte har lyckats den, hej hej och välkomna till en helt ny video. Då fick ni gärna få se den här lite. Ja, jag ska bara gå och kolla en sak. Och jag ska upp till kaktusfältet nu. Och ta. Ska vi se. Och nu undrar varför jag tar parachuten. För det går snabbt att komma fram. Varför fick jag inte använda min parachut där? No, du kommer ju dö! Du ska få träffa mina kompisar! Jag har inte tagit den här, ja. Men vad är den för någonting? Du har den. Men vilken är det? Hej, Bioworth! Nu är den döda! Boom! Let's go, let's go. Jag kommer gå dit, ja. Nu kommer jag in och gör den. Quest. Love you back again. Det var allt som du sa. Nanna. Om ni undrar varför är det... Nanna. Nu hör jag mig själv. Så om du undrar varför är det så här... Jäkert. Ja, det är för att vi sitter bredvid varandra och pratar av... Och snart kommer Noah att höra det snabbt. Det är nice. Jag hoppas att han köper mitt account. Han tror jag kommer köpa iPaden. Men då kommer jag sätta igång autoklickar och sen kommer jag stå här. Och filma i videon, så. Ja. Men då får du prata om min video. Ja. Och typ när jag har full så får du gå och sälja om mig. Nej, det tänker jag inte göra. Är du här? Hej Oliver! Tja. Vad gör du? Sitter fast i ditt träd. Ska du ta det var ju hjälp? Nej, jag sitter fast inne i träd. Ska jag hjälpa dig? Rätt gärna. Det här måste de tänka på. Det här måste de tänka på. Ja, för jag ska faktiskt följa med på en vanlig fotbollsträning. Så du kan komma och utveta fotbollsvideos. Eller hur? Ja. Kom du loss? Men då tappar jag mina 37 000. Det är så dubbel space. Testa att leva och ge. Leva och ge, varför inte resetta? Jag bryr mig inte om 37 000 kronor.
Nu går 37. Vi tappar mina 37 000. Jag blir med. Nu gick 37. Nu är det 10 minuter kvar tills jag ska. Jag tjänar 3 miljoner kronor där. Nu är vi sanningen. Oj. Nu. Oj. Mm. Ja, för oss. Vill det blev ingen video till min kanal. Tyvärr. Men det blev lika så då. Inte jag. Men jag får svälja på en gaming, eller hur? Vadå? Jag får svälja på en gaming. Ja. Please subscribe on my YouTube channel. William Ingrams. Don't subscribe on William Ingrams. Skriv för honom. Why? No, no, get me. Because why? De kan faktiskt prenumerera på båda kanalerna. Ja. Vem kommer upp till 100 subs först då? Det är du. Yeah. Men jag startar med kanal ett tips. Vill du ha ett tips hur man... Har du 16 meter? Vadå? Har du 16 meter? Jag har 18. Eller jag har 17 meter. Hjälp, stark hit, ser ni? Don't kill me! Nej, F6. Jag är fortfarande kvar. Har jag livat game? Nej. Du måste ligga där nere bara. Oj. Så. Yes! Nu kan ni göra det nu. Och fan, jag har sett den här Fortnite Dance. Hoppas att ni tyckte om den. Hoppas att ni tyckte om den. Skriv ni sakerna i kommentaren. Gjorde om ni tyckte om den. Och om ni kunde göra den bättre än vad vi kunde. Det kan säga. Jag har ingen blåpollen. Det är ju inte blåpollen här. Fast, ja. Jag har ju fått bara blåpollen. Så, ja. Det är blå blommor. Jag är snart klar efter den här quizen. Och då kan jag bara... Man kan använda detta och klicka så kommer... Vad kan du försvinna då? Min video. Nej, den där igång fortfarande. Bra. Oj, förlåt. Förlåt, vi trodde att videon blev kurappad bort. Men ja, vi kan ändå så. Jag är lite fel. Och jag är trio. Nu kör jag med autoklicket tror jag. Jag är inte trio. Nu känner jag till, så nu kommer jag inte att höra när jag klickar. Men jag gillar att låta som björn. Jag ska använda fram. Någon 10-5? Ja, jag skulle hämta fram. Hur gör vi nu då? Ska vi hämta dig senare? Ja. Ska du låna någonting via skydd? Ja, gärna. För det är så att jag ska med på Novalers fotbollsträning idag. Fotbollsträning, har du något sånt? Nej. Novaler sa att det funkar med vanliga strumpor. Men kan inte någon av er ha matchstrumpor på sig då? Jo, jag kan ha matchstrumpor. Ja. Vilka ska han ha då? Blå eller... De kanske är lite stora för dig, för vi tog vår storlek. Ja, det gör det. Jag ska få fullt mitt back. Jag ska kolla en sak på quest. Du, jag ska... Hur mycket kostar det? Som efter träningen. Yes. Nu har jag varje gång. Plus 10. Mm-hmm.
Oj, då vi Har jag någon basic bil? Och inte, nej. Då blir jag snabb. Bomb. Nu får jag fullt mitt back. Nu ska jag gå. Jag ska bara gå och göra så sen blir videon slut. Helt enkelt. I can fly to tomorrow. So all of it long. Men det här var ju galet för den här videon. Så vi ses i nästa video. Hej då.